Bra. Remo och Bertilsson. Bertilsson med höger yttersida. Och här får Lantto chansen. Williams! Där sitter 2-0. Ja, det måste ju sitta där. Han fick en gratis möjlighet på nära håll. Dio Williams gör sitt andra mål i matchen. 2-0 har vi i den 37:e minuten. Dio Williams igen. Här ser vi det hela på nytt med Bertilsson med höger yttersida. Försöker hitta Oremo. Och så är det Lantto som inte får rätt bollkontakt. Annars hade han kanske kunnat göra mål. Men istället så studsar bollen rätt här till Dio Williams. Ja, Lantto ser ju att han är där helt enkelt. Han stöter bollen fram till Williams. Som inte gör något misstag. Och 2-0 nu för Gävle.